Hej allihopa, jag tänkte fortsätta med den här serien till Spel på den server. Och jag vill jättegärna att ni kan skriva er egna server i kommentarerna. Och ifall ni inte har någon server, då kan ni spela i, eller då kan ni skriva en IP till en annan server som jag som vill att spela in på, så vill jag träffa mig. Så gör gärna det, så ses vi i nästa video. Hej då!